Tjena och välkomna till en ny handgamesmap på Hypixel som inte jag har spelat. Okej, grymt. Okej, den där vi fick var Iron Helmeten. Men det är grymt ändå. Jag tror det var den bakom mig som dog. Det är ingen som följer efter. Grymt. Bra. Det här är inte grymt bra. Nu är det grymt bra. Undrar om det är så att... ägg sprängs, jag vet inte. Jag körde på en annan server förut där de gjorde det. Vi verkar ha kommit in i ett väldigt bra hus. Kanske, jag vet inte. Eftersom de har ändrat. Eller ändrat. De har tagit en annan map. Där fyra. Alltså, det är skitläskigt. Jag har inte kört den. Nu har de sprängt. Snygg animation. Okej, det där drog damage. Jag är nära mig. Okej, vi tar dem. Okej, spring. Okej, det här går skit. Det går skit. Okej, spring alltså. Så. Spring. FM. Det är någonting. Hela mitt tangentbord. Vad händer? Okej, men... så. Bättre mat. Typ dampar sönder mitt. Inga pilar. Nej. Det där var lite jobbig situation. Den sjunker. Nice. Undrar om det inte blir någon DM då. Om den bara sjunker. Okej, jag ser det. Okej. Här har vi en snubbe. Det var dumt. Okej, vi har den. Jäklar vad de har ändrat. Okej, vad är det här? Okej, han hackar. Okej, vi springer. Spring. Okej, nu vet vi att han har fått supplyet.
Jäklar vad många han har dödat. Det är 4 personer lever. Jäklar, alltså DMG där. För mig. Jag trodde seriöst jag skulle dö. Det där ledet också då. Okej, han har bra gear. Alltså han kan ju typ låta sina minions gå in för honom. Okej, här har vi det. Vårt tillfälle. Nej. Vart tar han vägen? Okej, det börjar smattlagga lite. Okej, upp, upp, upp. Han har ju så högt övertag, alltså. Hur många pilar har jag? Nada. Alltså egentligen, det är hashtag burr för att försöka jola honom. Okej, om de, han börjar ta den där. Chest has have been refilled. Kan han dö eller? Jag dödar den där. Ge gemit. Han är låg, han är låg. Okej, döda! Okej, där är kört. Det är kört. Det har jag sagt många gånger. Vi får se hur det blir nu. Drinking. Okej. Jag behöver äta. Är det vi kvar? Ja. Han är nära. Han tar mig. Han tar mig. Ta supplyet, lilla skitunge. Om jag får den här, då är det GG. Okej. Okay. Okej. Okay. Good try. Men vi kom två. Det är bra. Kom ihåg att gilla, prenumerera. Så syns vi i nästa video. Och lämna en tumme upp. Det är bra. Så, kör då.